Hej! Nu ska vi sjunga en knäpplåt som heter... Lingonet. Här kommer lingonet med hela sin familj. Pappa lingon, mamma lingon och deras lilla lingonunge. Pappa lingon, mamma lingon och deras lilla lingonhund. Ruff! Hallå! Vi ska köra med lingonet. Här kommer lingonet med hela... Vänta. Kan okay. vi inte byta bär? Bra. Kan då vi inte ta vi typ till... blåbär kanske? Ja, vi tar blåbär. Och så byter vi bort hunden på slutet. Till... Ko. Ko tar vi. Blåbärsko. Här kommer blåbäret med hela sin familj. Pappa blåbär, mamma blåbär och deras lilla blåbärsunge. Pappa blåbär, mamma blåbär och deras lilla blåbärsko. Mu. Hej. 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 Nu så tänkte vi göra den tredje lingonet som inte ens är lingon eller blåbär utan det blir hallon. Hallon. Exakt. Och vad ska vi ha för djur? Vi ska ha en krokodil, tycker jag. Och så måste vi öva en speciell grej. Pappa hallon, han är ungefär så här lång. Pappa hallon, mamma hallon. Kommer ni ihåg detta nu? Pappa, mamma. Så, och så deras lilla lingon. Och så lingon krokodil. Nej, hallon. Hallon. Jag sa fel. Ja. Här kommer hallonet med hela sin familj. Pappa hallon, mamma hallon och deras lilla hallonunge. Pappa hallon, mamma hallon och deras lilla hallonkrokodil. Hej då. Hej då.